tack. Just nu är vi på Ljusterö, en bit utanför Stockholm, närmare bestämt skärgården, och vi håller på att rappa ihop filmen nu faktiskt. Det är ju en skräckfilm, en väldigt klassisk skräckfilm, en premiss som påminner lite om de gamla filmerna på 90-talet. Kör hårt! Varsågoda! En grupp ungdomar som ska bege sig någonstans och möter en antagonist. Så en väldigt enkel premiss, men jag tror att det är det här publiken behöver efter pandemin. Och du pratar ju väldigt mycket om publiken, för de har ju faktiskt varit ganska så engagerade i den här filmen. Vill du berätta? Min publik har ju följt mig nu i 10 år, och de har ju följt med mig på drömmen emot att jobba med film. Jag sa ju redan för 10 år sedan att en dag ska jag jobba med långfilm. Och det har ju varit en resa från vi gjorde pranks på YouTube till vloggar, började göra lite större projekt, kom in i Discovery, började medverka där och sen började jag producera och sen började jag skapa mina egna format, började skriva manus och sen hamnade jag nu på den här långfilmen som är min första. Och publiken har också fått vara med och delta i att på något sätt påverka. Vill du berätta lite om det? För mig är det väldigt naturligt att publiken och mina följare får vara med och tycka till, och ibland så ändrar jag till och med faktiskt efter dem. Ibland så tänker jag fel. Jag försöker vara väldigt öppen och självkritisk, att inte vara den här jag jobbar med film, jag vet bäst. Utan ibland så tänker jag också fel. Ibland är det enkla lite bättre. Det är så lätt att tänka väldigt komplicerat. Ibland så vill de ha lite enkla lösningar. Jag är producent på Scandinavian Content Group, som är ett filmproduktions- och tv-produktionsbolag. Vi kom precis ut med Clark på Netflix som blev en jättesuccé. Och berätta lite, det här sättet att arbeta på, att involvera publiken som ni gör, hur vanligt är det i branschen? Mig veterligen så har ingen gjort det, vad jag vet. Inte i Sverige i alla fall. Och det handlar inte så mycket om att involvera publiken, utan det handlar mer om att ta reda på vad publiken gilla, vad som funkar. Det är egentligen inte konstigare än det man gör när man försöker sälja grejer online. Alltså när man försöker omvandla engagemang till konvertering, som det heter. Men här är det, istället för att konvertera till att någon klickar på en köpknapp för ett klädesplagg, så är vår plan här att de ska klicka på att köpa en biobiljett.